man till Olof Palme och blev chockad av dödsbudet. Få människor har lagt ner så mycket energi och ansträngning för att uppnå fred som Olof Palme. Det är en tragisk förlust för världen och för socialdemokratin, säger David Owen, ledare för Storbritanniens socialdemokratiska parti. David Steele, partiledare för Liberalerna, säger att utanför Sveriges gränser kommer Olof Palme mest att bli ihågkommen för sitt engagemang för den tredje världens folk. Det råder förstämning här. Palme hade många vänner bland de franska socialisterna. Och här i Frankrike har också Palme betraktats som en symbol. Den första som reagerade var premiärminister Laurent Fabius, som sände ett telegram tidigt i morse till Lisbeth Palme. Och där han talade om Palme som statsman och som en personlig vän. Michel Rocard, för detta presidentkandidat och minister i Mitterrands regering och som också var en personlig vän, var den första som gjorde en personlig kommentar. Och han talade om Palmes vänskap och hans mänskliga kvaliteter som vänlighet och enkelhet och också om hans internationella insatser. Palmes son Mattias befann sig i Chamonix i de franska Alperna och kunde inte nås per telefon i natt. Men den franska regeringen ställde ett flygplan till förfogande för den svenska ambassadören här i Paris, Carl Lidbom, som tillsammans med Ebbe Karlsson, som varit Palmes sekreterare, for upp till Chamonix för att underrätta Mattias och se till att han snabbt ska kunna ta sig tillbaka till Stockholm. Knut Stålberg för Rapport i Paris. Olof Palme och Japan hade alldeles speciella relationer genom freds- och antikärnvapenrörelsen, säger flera framstående japaner idag. Genomgående sägs i kommentarerna efter beskedet om statsminister Palmes död att man här nu är chockade och har mist både en vän och en av världens främsta förkämpar för just fred och nedrustning. Statsminister Nakasone har i ett uttalande djupt beklagat Palmes död och pekar särskilt också på hans långvariga arbete för freden. Det stöds av förre statsministern Takeo Miki som nyligen träffade Olof Palme och nu säger sig chockad av att något sånt kunde hända i Sverige. Borgmästare Michio Nagai i den atombombade staden Hiroshima som Palme besökte 1981 var mycket gripen och sa att en värdefull vän nu förlorat. Olof Palme satsade hela sitt liv på världsfreden och vi måste nu alla hjälpas åt att fortsätta det arbetet i hans anda, sa borgmästaren. Nyheten om attentatet mot Olof Palme har fått stor uppmärksamhet här i Japan med upprepade meddelanden och kommentarer i radio och tv. Och på svenska ambassaden har ambassadör Gunnar Lunaeus hela förmiddagen fått ta emot förfrågningar och beklaganden från organisationer och enskilda. Olof Palme var den mest kända svensken för japanerna och nyheten om hans död avbröt i morse verksamheten vid FN-universitetet i Tokyo som också stod den svenska statsministern nära genom hans fredsengagemang. Ben Strömberg, Rapport, Tokyo. Budet om Palmes död är uppskakande för en var och inte minst för mig som var en nära vän. För mig var han världens samvete och jag fattar inte varför han ska mördas. Det säger Finlands statsminister Kalevi Sorsa i en första personlig kommentar till mordet på Olof Palme. I extra insatta nyhetssändningar i den finska radion nu på morgonen har man berättat om attentatet mot Palme. De officiella uttalandena från både statsminister Sorsa och president Mauno Koivisto väntas senare under dagen här i Finland. Det här är svensk i Helsingfors. Der er ingen tvivl om, at Olof Palme er den nordiske politiker, og dermed også den nordiske socialdemokrat, der er bedst kendt hele verden over. Hans indsigt og viden om den tredje verden, og hans indsats, når det gælder afspænding i verden, hans indsats i de forenede nationer, hans arbejde med Palmekommissionen for en atomvåbenfri zone ned igennem Europa. Det er alle sammen ting, som Olof Palme han vil blive husket for. Og derved har han været en ypperlig repræsentant for de nordiske demokratier og for de nordiske socialdemokratier. Den norske statsministern Kåre Willoch säger att mordet på Palme kommer att kasta mörka skuggor långt in i framtiden. Willoch säger att Olof Palme var en ledare av internationellt format. Han vigde sitt liv åt en oförtröttlig insats för idéer som engagerade honom starkt, säger den norske statsministern. Den norska polisen förstärkte under natten bevakningen vid statsminister Willochs bostad. Det skedde på order från den norska regeringen.
FNs generalsekreterare Pérez de Cuellar säger att Olof Palme har gjort en bestående insats för fred och samarbete i världen. Han blir ihågkommen med tacksamhet och djup respekt av människor över hela världen, men i synnerhet inom FN-organisationen, säger generalsekreteraren. Det är första gången i vår historia som en statsminister mördas. En helt ny situation har uppstått i vårt land. Gunvor Hildén. Ja, det verkar alltså som om vår långa tid av politisk oskuld skulle vara över här i landet. När statsministern mördas på öppen gata i sin egen hemstad, ja, då är det nog slut med det extremt öppna samhälle som vi hittills har haft. Det blir nödvändigt med mer övervakning, mer bevakning, mer beväpning än vad vi vill ha. Under hela sin tid som aktiv politiker dominerade Olof Palme den politiska scenen i kraft av sin intelligens, sitt engagemang, sin lust till polemik och sin starka utstrålning. Hans person möttes alltid med starka känslor, beundran, jubel, men också ilska, ja, rent av hat. Ingen kunde reta en politisk motståndare som han. Det stod alltid strid omkring hans person. Hans kamp för Vietnams sak betydde mycket för svensk opinion, liksom hans självklara internationella engagemang överhuvudtaget.